Anahuelo. Right for three. Hallå. Idag blir det en sån här jätterolig dag. För idag ska vi våtslipa hela minikupon. Så jag är här där minin står nu hos lackeraren. Ska in i lackboxen. Jag får jobba själv idag för lackeraren han är iväg och jobbar. Så först och främst ska vi väl maska av det som finns kvar och maska av. Och hoppas på att det går lite lättare nu. Jag har köpt en ny brytbladskniv så att vi kan skära lite. Och sen är det väl bara att börja våtslipa. Det blir jävligt spännande. Och det blir väldigt roligt alltså. Älskar att slipa. Nej, vi får se. Men vi ses där inne sen. Så ser vi vad som händer. Så, nu är det mesta avmaskerat. Dock så är jag inte så jävla lång då va. Så dörrarna får faktiskt vänta. För jag når ju inte upp på översidan då. Så jag får slipa så gott det går på dem. Vi har blötlagt. Vi har blötlagt bakluckan här. Vattenslipar på där. Sån jävla spraygrej där. Så nu ska vi börja vattenslipa detta. Jag är lite nervös faktiskt. Men vi hoppas det går bra. Så fortsätter vi. Så ser bakstuten ut. Sidan på bilen. Fälgarna blir faktiskt bra. Så de kan vi faktiskt skita i. Så det är skönt. Så de behöver vi inte lägga klarlack på. Och insidan av dörrarna blir mer bra. Ja, vi kör igång då. Får vi se vad det blir av detta. Det är bättre att släpa för lite än att släpa för mycket i alla fall. Detta är 1200 vi kör nu. Och sen ska vi köra 2000 här sen. Men det får jag köpa sen. På Biltema har inte 2000. Så jag får köpa det på ett annat ställe. Och de har stängt för det är sån här Kristi Himmelfärds dag idag. Så de hade inte öppet när jag var då. Och det jag vet som är viktigt är att man ska ha det riktigt blött. Detta känns så jävla dumt alltså. Det är jättesvårt att veta. Like we've come to the end of the road. There's no point in running away now. I'd rather sleep until the storm is gone. She'd rather be shooting at me now. I know we will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words, ready to fire. I don't think that bullets will bring back desire. Ni ser, ja det är jättesvårt att se på kameran. Men ni ser att det har börjat tappa glansen lite. Här ser man det. Det är som min lackerare sa, när man känner att det börjar klibba lite i pappret. Då är det dags att sluta. Så jag tror det blir bra. Vi håller där på den så länge. Nu går vi över till bakstöten. Like a blink of an eye's not enough. She'd rather be staying for days now. I'd rather fix it than mess up again.
She'd rather be burning it all now. I know we will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming her words, ready to fire. I don't think that bullets will bring back desire. Så jag tänkte visa lite hur det ser ut nu. Man kunde slipa rätt mycket mer med slipappret än vad man tror. Man kan ju till och med ta ytterligare lite till om man vill det. Men vi ska köra med 2000 också sen. Vi ska se det man ser lättare på skärmen. Här ser ni. Nu är det liksom matt. Och vi har fått ner den värsta ytan. Så där är lite sådana små kvar, men det, jag tror inte man kan få väcka allt. Så. Sen är det vissa sådana rinningar som jag inte vet, jag vet inte hur jag vågar göra med dem. Här. Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra med det. Om vi ska låta det vara. Ja, vi får nog lacka över det, för det, man kan inte slipa ner så långt, ser jag nu. Så det får bli att lacka. Det är så jävla tråkigt att det blir så här. Det är tack vare att den har... Det är tack vare att den här jävla lacken är så rinnig. Så vi får nog sätta en klippa här sen. Tar man av det galmaskin. Här är lite kvar, men vi har fått ner strukturen på de här resningarna i alla fall. Men man kan ta lite tid på den här. Men annars så... Sen huven har vi tagit. Fronten är tagen. Så det är det som är kvar nu. Nu kommer ni att se skillnaden. Så här såg det liksom ut innan. Så det är dörren, den sidopanelen innanför dörrarna och den bak skärmen kvar. Så blir det. Progress, good things go slow. I'm no saint. I've fallen, you pick me up again. Got your habits, got them too. Just feel like maybe I could lose them with you. Sinking in, I guess I kinda like that. For the first time, you really got my. Ta lite för hand där ute, för det är svårt att komma till med klossen då. Så får vi fortsätta på resten halvan. I'm no saint.
där då. Nu är hela bilen våtslipad med 12-ummar. Lackeraren var precis kollade och det verkar som att vi kan köra med bara 12-ummar, för vi har fått väcka alla toppar och allt apelsin. Så det verkar bli rätt bra faktiskt. Ja. Det är rätt matt nu. Nu är det som det var innan vi la på klarlacken nästan. Det är lite blankt på vissa ställen fortfarande, men apelsinen är borta i alla fall. Den är man riktigt matt nu. Dörren, kommer ihåg hur den ser ut innan. Den var helt blank innan. Så, ja. En hel dags jobb ungefär. Jag kom hit vid 10-snåret någon gång. Nu är klockan, ja, snart 5. Det var fan inte roligt, men nu är det gjort. Nu hoppas vi på att det funkar med vanlig klarlack som SGS har sagt och lovat att det ska göra. Jag ska faktiskt ringa till lackeraren imorgon och dubbelkolla och checka av. Får vi se. Men vi ses i bilen, sen kan vi fortsätta prata där, för jag ska lasta in mig där nu. Sådär då. Nu är vi on our way home. Så nu har vi testat att våtslipa en hel bil med. Våtslipa har jag gjort för, men jag har aldrig våtslipat en hel bil. Så det, man har gjort det också. Många nya erfarenheter med den här jävla bilen alltså. Jag tror snart att jag har testat allt. Jag har till och med kapat i den och jag har... Ja, snart har jag fan gjort allt med den alltså. Monterat luft har jag aldrig gjort, så det vet jag inte vad man gör, men... det är väl typ också det enda. Ja, i alla fall på väg hem. Tydligen är det rally i Älmhult idag och Tilda hon ville dit, så... vi hinner nog med det också. Så jag har hunnit med allting sen idag. Så det är gött ju. Men jag tänkte mest bara att jag måste ta och möta lite kritik här. Eller kritik är det väl kanske inte, jag vet inte. Men istället för att kommentera och skriva och att allting ska bli fel som det alltid blir när man kommenterar och man ger sig in i sådana kommentarer, så tänkte jag ta det här istället. Mogge, Äpplamogge. Han la ut på sin privata sida och skrev att ja, det är många som frågar om det är jag som är den hemliga lackeraren i Ros filmer, och ja, det är inte jag som är det. Jag sysslar inte med sån skitfärg och jag lägger inte plastdipp. Jag har redan testat att plastdippa en gång och det blir bara bajs. Jag håller med honom. Plastdipp blir inte bra och detta blir bevisligen inte heller bra, men jag vill bara rätta det lite. Att detta är ju faktiskt inte plastdipp. Så jag tycker nog... att han får forska lite först innan han bara skriver att vi plastidippade bilen. Det är ett tecken på att han förmodligen inte har kollat filmerna, men skitsamma. Vi har inte plastidippat bilen, Mogge. Vi har autoflexat den. Det är lite skillnad. Vad jag vet så kan man inte vattenslipa och polera en plastidipp. Jag kan ha fel, men vad jag vet så kan man inte det. Så nu har ni sett bevisligen att vi har våtslipat den. Så nu vet ni att det går också. Men vi har inte plastdippat den och jag skulle inte förför mig att plastdippa den heller. Och jag säger inte att detta var det absolut bästa alternativet. Så här med facit i hand så kunde jag lackat den vanligt istället. Men man måste testa för att få reda på grejer. Men jag har inte plastdippat den i alla fall. Så jag tänkte jag säger det här istället, så slipper vi mer om den diskussionen. Jag vill inte starta något bråk eller någonting, men jag har inte plastidippat den i alla fall. Den är autoflexad och man kan gå in och läsa på om det där, så ser man att det är två skilda grejer. Det första lagret kan man ju nästan jämföra med plastidipp, men resterande är inte plastidipp. Och inte klarlacken heller, så ja. Men skitsamma, det är rätt så likt plastidipp, det är det, absolut. Men jag tror inte man kan våtslipa och polera plastidipp. Skitsamma, nu har vi snackat om det. Nu ringer det. Så... oj. Ja, vi hörs sen. Jag tror vi avslutar filmen här. Och så ses vi i nästa film, så hoppas vi att bilen klarlackas i nästa film. Vi får se. Vi hörs sen. Ha det gött eller? Riders on the storm. Into this house we're born. World we're through.